det veldig kjipt det da. Og det er mye tutsje som sier vi der. Han er flert av henne. Fem jo her, og så en hake i høysen. Det var den viska. Det det alltid, ja. Og han hever, han har noen høysen dår, han er dyrt elektrikers badfinn. Han er fortsatt høysen dår, ja. Det är det största målen med Hesson och det gamla? Ja, det är sånt där man driver under botten och ungefär ut, allt sånt in. Och vet du när det är väldigt, ja. Du sitter lite hem och kanske har sönder kärskväggen. Hur ser du inte skipen? Jag har inte gått. Jag har inte gått när vi har lyckats för att följa ur allt som inte går mot land. Jag har inte väl, ja. Så är jag väl. Det är det. Jag har inte gått. Hvor er høvesfiskskaperen til å gå? Det er høvesfiskap, Osland, Grønland og Farger. Ja. Det er landet. Og tid til å ha noe for kvart også? Ja. Og det er høvesfiskap, ja. Ja, ja. Det skal du ikke bli. Ja, det er nok av det, ja. Hvordan skal du fiske for høvesfiskaperen til? Nå råkner vi 0,3 millioner per alløy. Ja. Om hver. Det er landet. Det tror jeg det var. När låser du dit? Det är nog när vi gick skiftet. Så då kan jag åka fram till att låsa och åka på pojrer och så har vi jas. Och vem är det då? Vi har norska. Planen. Vad säger passen har vi? Första turen vi har nog snäckver. Det är några norrmän, vi motormän, maskinmän och åka till fabrikerna. Men det är så allt patchesystem, allt det här, automatiker. Och koronian, jag tänkte kalla för ett hotell nere i lasten och lagra fischerna på i. Så här har vi två norrmän vi, av fabriken, som är vänner vid systemet. Som skulle se dock nu utan. Så vi var vän mannare vid dörren. Jag var inte rakat hela vägen, men det är vän mannare. Till Olyckas, var vi? Ja, det var vi.